Här är en snabb översikt över historien om gangsten som fejkade sitt eget mord för att själv samla in stora prispengen, $1 miljon, som sattes på hans huvud. Mustafa Al-Jubouri, även känd som Benzema, blev bara 34 år gammal. Han hade länge varit ansluten till Foxtrot-nätverket och blev dömd för brott tillsammans med Rawa Majid, mer känd som den kurdiska räven, redan 2015. Under förhör har Benzema själv sagt att de två lärde känna varandra under en tidigare fängelsedom. Mustafa blev välkänd för den svenska allmänheten under 2023 när han var medlem i det ökända Foxtrot-nätverket, lett av efterlysta Rawa Majid, den kurdiska räven. Mustafa har nu mött sitt öde på ett extremt brutalt sätt. De sista månaderna av hans liv var mycket dramatiska och chockerande händelser fortsatte att avlösa varandra för varje dag som gick. I veckorna efter mordet slog polisen till mot de som uppges vara La Liga-medlemmar och allierade i olika delar av Sverige som förberedde hämndaktioner. Här är en snabb översikt över historien om gangsten som fejkade sitt eget mord för att själv samla in stora prispengen, $1 miljon, som sattes på hans huvud. Han lyckades den gången, och sedan några månader senare dör han på exakt samma plats, samma stad och på precis samma sätt som han tidigare hade fejkat. Under många år var Benzema en del av ett av de mest omtalade gängen i landet som tjänade miljoner genom att smuggla och sälja droger. De blev kända som Foxtrot-nätverket. De hade mycket våldsamma och blodiga konflikter med bland annat Bandidos MC och Dalen-nätverket. Men mitt i deras mest uppmärksammade krig mot Dalen-nätverket under sommaren 2023 hade nyckelmedlemmar i gänget börjat vända sig mot och bråka med varandra. De började splittras upp i olika falanger. Men detta var bara början på de fasansfulla händelser som skulle följa. Ismail Abdo, även känd som Jordgubben, en gång en nära affärspartner till den kurdiska räven, hade nu personliga problem med varandra. Denna interna konflikt skulle orsaka ännu mer våld och förstörelse i Sverige och även utomlands. Efter flera brutala fall av misshandel, kidnappningar, rån och skjutningar mot varandra utomlands skulle konflikten mellan Jordgubben och den kurdiska räven bli ännu värre. Benzema var lojal mot kurdiska räven under den här tiden. I Istanbul i Turkiet den 6 september 2023 på övervakningskameror kunde man se att två män anländer på en moped. En av dem hoppade av och avfyrade flera skott mot fem personer. Medlemmar i Foxtrot-nätverket och lojala med den kurdiska räven och Benzema. Dessa fem personer sköt tillbaka mot skytten och ingen skadades allvarligt under denna skjutning. Som omedelbar hämnd för denna skjutning blev Ismail Abdos, Jordgubbens mamma, skjuten till döds inne i sitt hus i Uppsala bara några dagar senare i Sverige. Från den här punkten och framåt så är inte ens någons mamma säker. Skjutningar och bombningar blev dagliga händelser både i Sverige och utomlands. Många människor förlorade sina liv. Några av dem var bara slumpmässiga personer från allmänheten som råkade hamna i vägen för dessa hänsynslösa gangstrar. För mer detaljer om dessa händelser, se våra andra videor om den kurdiska räven och Foxtrot-nätverket. På söndagskvällen den 15 oktober 2023 meddelade en känd svensk rappare vid namn 50, känd för sina gängkopplingar, att han skulle gå live på Instagram. Rapparen är gängmedlem i Bro-nätverket som är nära allierade med kurdiska räven och Foxtrot-nätverket. Instagram-liven skulle hända klockan 8 på kvällen och en särskild gäst skulle dyka upp. Vi kommer att gå igenom vad som sades och avslöjades i denna Instagram-live. Vid den här tiden florerade ett rykte online och i media att den kurdiska rävens så kallade högra hand, Benzema, nu var död. Ingen tycktes ha sett eller hört från Rawa Majid, den kurdiska räven, på veckor vid den här tiden. Var han redan död eller satt inlåst någonstans i en cell i Iran? Ingen vet. Det påstås att det sattes ett pris på Benzemas huvud. Enligt dessa rykten iscensatte Jordgubben Ismail Abdo så att Benzema arresterades och sedan mördades i Bagdad i Irak. En kort video som cirkulerade online visade en blodig man som satt i förarsätet på en bil och verkade vara skjuten till döds.
När Benzemas vänner började posta Instagram och Snapchat stories under veckan då den här videon cirkulerade innehållande vila i frid och bilder av Benzema verkade ryktena vara sanna. Den 15 oktober 2023 gick Foxtrot och gängkopplade rapparen 50 live på Instagram. En halvtimme in på liven avslöjade rappan och andra medlemmar i bronätverket att den hemliga gästen hade anslutit sig till livesändningen. Gästen var ingen annan än Mustafa, alias Benzema, vid liv. Han satt och poserade med en gyllene AK-47 medan tre maskerade och beväpnade män stod bakom honom med automatvapen och poserade som livvakter. Han påstod att 300 män vaktade hans hus i Bagdad i Irak. Benzema gjorde flera intressanta uttalanden under Instagram-sändningen. Benzema hävdade att jordgubben är en polisinformatör, att han har samarbetat med polisen i flera länder. Han hävdade också att jordgubben betalade $1 miljon för att få Benzema mördad i Irak. Benzema fick nys om detta och med hjälp av ett kamerateam och anlitade skådespelare fejkade han sitt eget mord i Irak och samlade in prispengarna för sitt eget liv, vilket han hävdade var $1 miljon. Benzema förklarade att han skulle donera $500,000 till välgörenhet och den andra halvan av jordgubbens pengar skulle användas av Foxtrot i kriget mot jordgubben. Benzema sa också att jordgubben, alias Ismail Abdo, bara dödar helt oskyldiga människor och inte har skadat en enda person som faktiskt är involverad eller kopplad till konflikten med den kurdiska räven och Foxtrot. Han hävdade att jordgubben låg bakom bombningen som dödade en kvinna, en 24-årig student som bodde bredvid den egentliga måltavlan, rävens släktingar, som sprängdes i september. Han hävdade också att jordgubben och hans gäng, Zero-nätverket, låg bakom avrättningen av en 13-årig pojke som hette Milo. Pojken hittades skjuten i huvudet och dumpad i ett skogsområde i Haninge på södra sidan av Stockholm i mitten av september 2023. Några ledande medlemmar i bronätverket som var med i Instagram livesändningen med 50 och Benzema blir arresterade och häktade i Tunisien i slutet av oktober, misstänkta för bland annat terrorbrott. Bland annat gängmedlemmarna Elias Beck och rapparen 50 är två av de häktade. Med viktiga spelare bakom galler verkar vinden blåsa i en annan riktning. Foxtrot är nu i djupa problem. Mustafa, eller Benzema, meddelar kort efter dessa händelser i november att han har dragit sig tillbaka från Foxtrot-nätverket för en tid sedan och har startat sin egen organisation som han kallar La Liga. Gängets namn härleds från en polisoperation mot Mustafa som startades i slutet av 2022. Enligt Benzema själv kallade polisen denna operation La Liga. Benzema är under vintermånaderna 2023 väldigt aktiv online på Instagram och går fram och tillbaka med bland annat Forat Omar från Malmö och även Ismail Abdo jordgubben och de dissar varandra. Benzema säger även mindre smickrande saker om kurdiska räven vid den här tiden och det är tydligt att han har tagit avstånd från kurdiska räven. I början av januari 2024 gör jordgubben ett framträdande i en Instagram livesändning mellan bland annat La Liga gängmedlemmar. Jordgubben ber de andra människorna på denna Instagram live att också visa sina ansikten som han gör och förlöjligar dem för att vara fega. Han säger också, jag ska jaga er alla. Jag ska jaga er allihopa. Jag kommer för er. Bara några dagar efter denna Instagram livesändning den 8 januari 2024 i Bagdad, Irak, kör Benzema ensam i sin svarta Mercedes under en mindre trafikstockning när en ung man plötsligt springer kapp den krypkörande bilen och springer upp till passagerarsidan. En ung man i hoodie drog fram sitt vapen och tömde magasinet rakt in i Benzemas bil. 15 skott ska avlossats. Benzema hade inte en chans och hans kropp blev genomborrad av kulor. Och Benzema dör sittandes i sin bil nästan exakt på det sätt som han hade fejkat bara månader tidigare. Kort efter skjutningen lyckades flera personer i allmänheten att gripa den misstänkta skytten. Hans bild släpptes av Baghdad Today News. Skytten är en 19-årig man från Hudiksvall, en svensk medborgare.
ursprungligen från Albanien. Vi gjorde faktiskt en video om honom angående ett annat mord och mordförsök i Söderhamn 2022, där han var inblandad i att få vapen levererade för att ett mord skulle äga rum. Han var bara 17 år gammal vid den tiden och fick bara 11 månaders ungdomsvård för sin roll i brottet. Alla Benzemas fiender, inklusive tidigare vänner, firade Benzemas undergång online. En Instagram-story postad av rapparen Nummer Uno visade människor som avfyrade fyrverkerier. I hans senaste musikvideo kan man tydligt se att han och de i videon firar Benzemas död. Ismael Abdo, Jordgubben och två toppmedlemmar i Zero-nätverket, Carlos och Maslum, allierade med Jordgubben, postade bilder av sig själva tillsammans där de samtliga har ett stort leende med ordet Benzema som den enda skrivna bildtexten. 24 januari 2024. Polisen slår på onsdagen till mot flera adresser i Avesta i Dalarna kopplade till Benzema eller Mustafa Al-Jiburis falang La Liga. Ett 20-tal personer blev först gripna. Lite senare blir 3 personer i 20-årsåldern begärda häktade efter polisinsatsen i Avesta. De har begärts häktade på sannolika skäl för förberedelse till mord och 2 av dem är misstänkta för medhjälp till förberedelse till mord. Personerna uppges vara en del av La Ligas allierade och Avesta är en plats där det kriminella gänget förvarat narkotika, kontanter och vapen, enligt uppgifter. Polisen tror nu att man kan ha stoppat flera allvarliga brott och hämndaktioner, däribland mord, framförallt i Stockholm, men också i andra mindre orter i Sverige. Hur tror du att allt detta kommer sluta? Kommer 2024 visa sig vara ännu värre än 2023 eller 2022? Låt oss veta vad ni tycker och känner om det här i kommentarsfältet.